Du pratade om att det kommer att kräva tuffa prioriteringar. Kan du säga, jag antar att du menar besparingar på andra områden. Vad menar du? Vad tänker du på då? Nej, det handlar om till exempel på kommunal nivå där detta är ett prioriterat område. Så har vi kommuner som är väl medvetna om att de inte kan lova alla sina äldre en vårdboendeplats. Och ändå väljer att bygga hotell i kommunal regi som Göteborg gör. Det är alltså många miljoner det handlar om. Vi har andra kommuner som väljer att bygga kommunala badhus och andra typer av, så att säga, sätta kommunen på kartan projekt. Och där måste det kan vara framstå som jättebegärtansvärt och trevligt, men det är inte välfärdens kärnverksamhet. Och då måste man prioritera bort det till förmån för att man faktiskt kan garantera rätt antal vårdboendeplatser.